hörni, idag är det den 10 juni. Det är pick-up day för gästerna. Klockan är 8:15. Jag är schemalagd från klockan 10 idag eftersom att jag är sen stu. Så det var en som börjar 7, en 8, en 9 och jag börjar 10. Ja, för man vet ju aldrig hur länge gästerna stannar uppe. Så då behöver vi börja olika tider helt enkelt. Och den första stun är ju uppe och hjälper till med frukosten och sådär. Och jag hoppar Linda vid lunch. Så ja, vi plockar upp gästerna klockan 11. Och då ska vi börja med en lunch här på båten. Sen, jag vet inte hur mycket jag får säga. Men jag säger ju inte vilken båt jag är på. Och inte vilka gäster. Så ja, de här gästerna har requestat isbad. Så vi har köpt då ett isbad. Och måste då stocka upp alltså så mycket is som ska få plats i frysen. För liksom en veckas tid för 12 gäster. Vad bra. Och sen gillar de färska kokosnötter. Vilket också är, alltså det tar så mycket plats. Och de är också 12 pers och älskar kokosnötter. Så att de har sagt att de vill ha minst 1-2 om dagen i en vecka. Alltså det blir hur många som helst. Vi har 100 kokosnötter i kylen. Nej. Men ja, ni fattar. Så det är mycket att förbereda och få till detaljer och sådär som de har efterfrågat. Men nu ska jag ut och göra en smoothie. Och jag vaknade typ klockan 7. Man bara, vad bra när du börjar 10. Men jag gick och la mig så himla tidigt så att jag kunde liksom inte sova längre. Jag fick typ mardrömmar för att jag sov för länge. Drömde om att det var maskar i min säng och sådär. Härligt. Så lika bra gå upp och göra en kaffe och en smoothie. Och sen är det bara att börja duka upp bordet inför. Minnet blev fullt. Men det jag skulle säga var, nu ska vi ska börja med att duka upp. Göra en dukning inför lunchen. Jag har inte riktigt koll på vilket tema de ska köra idag på maten. Men beroende på tema på liksom maten så gör man dukningen också. I kombination med maten. Så säg att vi serverar grekiskt. Ja, men då gör vi en dukning som är grekisk. Japanskt, då gör vi en japansk dukning. Och så vidare. Så förhoppningsvis får jag till en liten video på hur dukningen blev. Men vi ses sen. Vänta, nu har jag radio i mitt öra. Idag är det dag 2 på den här charten. Vi har varit i, nu ska vi se på min mobil här. Kyntos igår. Och nu har vi precis kommit fram till Syros. Så gästerna är nu i hamn. Igår låg vi ute på ankare, idag är vi i hamn. Så de har gått av båten för att käka middag på en restaurang ikväll. Så vi ska väl egentligen bara städa igenom hela båten, göra turndowns och allting tills de är tillbaka. Men gårdagen gick i alla fall bra. Det var min första dag på charten här på båten, så man är ju som alltid helt lost med vad saker bor, lever. Alltså man känner sig så dum när man frågar så här: vart är salt och peppar? Alltså man låter så osmart. Så, ja, där i skåpet. Ja, ni fattar. Men i alla fall, så jag hade en lång kvällslista jag skulle checka av innan jag kunde hoppa i säng. Och det var svårare än vad jag hade tänkt mig, för att jag inte visste vart någonting fanns eller vart det hörde hemma. Så efter vi hade diskat allting så skulle jag lägga tillbaka allting där det bor. Och det tog mig timmar, så jag var inte i säng förrän 2:30 igår kväll. Ja. Men nu måste jag springa. Nu har jag min radio här. Så nu är 2 gäster tillbaka på båten. Så jag måste bara springa och kika. Hej hörni. Nu är vi inne på dag 4 på charten. Och vi har varit... När pratade jag med er senast? Syros, va?
Vi åkte från Syros till Rinia. Vart var vi då? Ja, det var en hel dag sen, så det har man ju redan glömt. Det är så himla svårt när man jobbar inne som stewardess, för att jag är liksom inte ute och ser omgivningen så mycket som deckhandsen gör. Men däremot igår så kom vi till Mykonos. Och typ 11 på kvällen så var en av våra gäster på Louis Vuitton inne i stan och skulle köpa någonting. Och behövde sitt pass. Så att då fick jag äran att lämna båten och springa igenom stan för att lämna det till honom. Och då fick jag ändå se Mykonos, vilket var alltså så fint, så himla mysigt. Och jag önskar jag hade flera dagar att bara spendera där och ha semester. Men förhoppningsvis så kanske det tillfället kommer senare under säsongen, att vi har några lediga dagar här i Mykonos. Idag har vi precis åkt från ena sidan till den andra och hamnat i någon liten vik här. Och det är så himla vackert. Sorry, minnet blev fullt. Jag känner mig lite stressad för att jag har haft min break och jag börjar nu om 3 minuter, så jag måste skynda på här. Det är därför jag pratar i 180. Vad var det jag sa? Jo, vi har precis åkt runt hörnet till andra sidan av Mykonos. Åkt runt hörnet? Skitsamma. Vi är på andra sidan idag. Och det är så fint. Jag har försökt hänga ute mer och leverera fler cocktails för att vara ute. Så jag ser så mycket som möjligt av varje ställe som vi är på, helt enkelt. Jag har pratat med en av våra deckhands, för att han har en drönare, om att försöka ta drönarshots på varje ställe vi är på. Så förhoppningsvis så har jag lite videos att visa er i slutet på den här charten. Och det har varit sena kvällar för mig. Jag gick och la mig 3:30 i morse, eller igår. Vi har gäster som är uppe sent, helt enkelt. Man har ju ändå såklart sina 8 timmar, så att jag har ju börjat senare då. Och det har funkat bra. Så nu har vi gjort oss i ordning för middagsservering. Jag började noppa mina bryn. Man bara, vad bra det blev. Jag tror inte det syns i kameran, men jag är helt röd. Man bara, vad fin det blev till middagen. Jag ska sätta upp mitt hår såklart. Och sen så är det middagstime. Ja, det var väl det jag hade att berätta nu för er, tror jag. Jag ska försöka filma mer när jag jobbar, men det är svårt alltså. Jag får ju absolut inte ha med gäster i videon. Det hade ju varit kaos. Men de är supergulliga. Alla är verkligen så härliga. Så att vi har haft tur med den här första charten. Men ja, jag får väl göra en recap om jag missar att säga något. Nu måste jag sticka. Drop off day.
That is best kaffe. Tilly, you got... Hej hörni. Vad bra det gick att filma under chartern. Jättebra. Men alltså vi var helt smashed out. Det var en busy charter. Vi var på riktigt helt förstörda när vi lämnade av gästerna. De var hur gulliga som helst. Alltså jag stod nästan och grät när vi sa hej då. Och vi hade en så här farvälsång och stod och vinkade och hej och hå och kramade om alla. Och gick till och med ut och tog ett glas med några av gästerna efter vi hade släppt av dem på kvällen. Så att de var liksom hur trevliga som helst. Blev liksom nära vänner. Så ta mig inte fel, det var en underbar charter. Och jag har fått se magiska platser. Jag kan, eller jag tror Paulina klippt in min lilla rutt som vi gjorde med båten. Och vi avslutade allting med fyrverkerier. Vilket också var helt magiskt. För det var liksom i en grotta typ. Så det var bara en cool avslutning på allting. Och ja, men jag har lärt mig mycket. Det var en helt annan upplevelse att göra en lång charter liksom. Men det har varit skitkul. Nu sitter jag här igen i uniform. För att vi hade dagen efter så körde vi genom hela båten och städade liksom igen. Från topp till tå. Det har jag ju gått igenom förut och babblat ganska mycket om. Men det var för att vi skulle kunna få en ledig dag idag. Så vi har varit på stranden, solat och bara tagit det lugnt. Försökt vila ut. För att vi har en boss trip. Tanken var imorgon kväll. Men han gillar att surprisa. Så han kommer ikväll. När? Det vet vi inte. Vi sitter egentligen bara och väntar. Vi har gjort i ordning allting. Welcome towels, drink, vad han nu vill ha när han kommer. Men just nu sitter vi på riktigt bara och väntar. Och jag förstår inte varför man inte bara kan säga. Jag kommer klockan 10. Perfekt, då vet vi. Nej, då har vi ju typ suttit här sedan klockan 6 och bara inväntar. Klockan är nu 9. 3 timmar senare. Så vi får se hur länge vi blir uppe i natt för att vänta på att han ska hoppa på. Och sen så har vi han och hans fru på då fram till, ja men typ 5 dagar kanske. När bossen är på, eller ägaren, jag vet inte vad jag ska kalla han. Så har vi liksom längre breaks, längre sovtid och allting. För att det är bara 2, det är han och hans fru. Och vi är ju 4 stewardesser så att, och de är inte så krävande. Så det ska nog bli ändå ganska chill, hoppas jag. Jag kanske till och med får jag kanske till och med får till lite träning under den här. För tydligen så använder de kanske inte över däck. Så kanske man kan få träna där lite på sin 3 timmars break. Vi får se. Vad mer ska jag säga om charten? Som sagt, jag har sett magiska platser. Det är ju en helt annan upplevelse att åka med en båt liksom till alla olika öar och sådär. Man hittar ju de här guldkornen som, just för att våran kapten är grek också, så vet ju han alla de här magiska platserna. Det tråkiga är ju att jag är ute på riktigt, alltså 5 minuter om dagen max. För att typ servera eller gå ut med soporna. Det är det. Sen sitter jag på knä i någon kabin nere på golvet. Det är ju mycket liksom samma rutin om och om igen. På morgonen så är det turn-ups. Fixa hela kabinen, liksom städa, bädda allting igen. Inga rynkor, skrynklor. Rynkor? Skrynklor. Ja, jag har ju tappat allt. Städa badrummet, vika toalettpapper, ni fattar. Och sen efter det, ja, då är det frukostservering och sen är det lunch och sen förbereda inför det. Och vi har varit väldigt inför dekor, alltså på table decor med olika teman och sådär, vilket har varit aslärorikt. Och väldigt kul, jag älskar ju sånt. Det... Ja, och sen middag, beroende på vad de vill göra, gå ut och käka middag eller ha middag på båten. Men det är ju ett ständigt liksom
förberedande inför varje måltid nästan, kan man väl säga. Och såklart städa i meantime. Men har egentligen bara polera allting, göra ordning för frukost, efter diska, polera allting, om igen, ny dekor, lunch, om igen, som ett litet hamsterhjul. Men man är ju, alltså jag älskar ju det här. Också för att när man går ut och vaknar på morgonen och ser de här platserna vi vaknar upp till, alltså det är mindblowing ibland, oftast. Jag bara önskar man hade någon liten ledig sekund som man hade kunnat gå av eller typ hoppa ner och simma, snorkla. Och det är så synd för att alla gäster är verkligen så här: kom, följ med och snorkla, gör det här, gör det här. Jo, men vem ska förbereda din lunch då? Eller din dukning? Eller vem ska bädda din säng? Fattar ni? Så att de är alltid avskill. Men sen beror det på vad man har tid att göra. Vi hade faktiskt tid att göra ett litet isbad, ice bath, för att de ville ha det på båten, så att vi köpte en sån här isgrej och så mycket is. Så att en av våra stewardesser gjorde isbad då. Jag älskar ju inte kyla, så att jag gjorde inte det. Ja, hörni. Jag ska sitta här och vänta då på att han ska anlända. Och sen så tror jag väl förhoppningsvis att jag kan filma mer på den här trippen än vad jag kunde göra på chartertrippen, för att det var bara för mycket att göra. Men om jag får ihop det här till en video så säger jag tack för att ni har hängt med och tittat. Och annars, om det är noll material, så får jag fortsätta och klippa in den här trippen också helt enkelt. Men det vore kul att få upp, även om den kanske är lite kortare, någonting från min första charter helt enkelt. Ja, hörni. Ha det så bra så länge, så hörs vi. Alltså, hur ska jag avsluta mina videos? Vad säger man? Glöm inte att prenumerera förresten. Prenumerera. Subscribe. Vi kör subscribe. Och släng in en liten kommentar om det är någonting ni undrar över. Men ja, vi ses snart igen. Ha det gött, hej! Där var min 3 timmars break över. Det går så fort. Jag har duschat, pratat med Dean, kollat Wahlgrens värld, chillat. Alla andra sover på sina breaks. Men jag känner typ att jag dör om jag sover. Eller alltså så här, då går jag och lägger mig för kvällen. Nu är klockan liksom 9:15 på kvällen. Om jag skulle gå och sova, alltså jag tror inte jag skulle överleva att gå upp och jobba igen, om ni fattar. För att oftast går de och lägger sig typ 2 på natten. Och jag är ju senstu, så jag ska ju överleva till dess liksom. Så då tror jag att jag skippar hellre att sova. Och bara försöker köra mig igenom. Kanske ta en kaffe eller något för att överleva. Så det är min taktik. Och att om jag sover så känns det som att jag wastar mina 3 timmar. Istället för att så här, göra något. Man bara, du har legat här i din säng. Det är inte att göra något. Men ni fattar. Nu ska jag byta mina lakan för att vi har ett schema. Torsdagar är min dag att byta lakan och skicka till laundry. Så det ska jag försöka hinna nu innan jag börjar ta av alla lakan in dit. Få dem tvättade och fräscha tills jag går och lägger mig ikväll. Det är väl ändå aslyx, är det inte det? Och alla mina kläder. Så skickar jag till... Oj, visade jag hela mitt röv nu? Ja. Nej, men så skickar man in på tvätt. Man har liksom en tvättpåse. Så får man dem vikt, strykta tillbaka på sängen när de är klara. Så lite lyx är det ändå.
Okej hörni, jag är ute på mission. Nej, jag har rast. Så jag tänkte att jag skulle ut. För precis när jag fick rast så anlände vi till en port i Spetses. Så jag hoppade av båten och har nu gått runt här i stan och kikat i små affärer. Alltså jag vill typ hitta så här små söta set eller smycken eller någonting liksom, där man kan hitta på sådana små öar där ingen annan kan köpa samma liksom, fattar ni? Men det kostar typ 3000, så det känns inte värt det. Så istället sitter jag här och har beställt en juice och kollar på utsikten. Ändå chill att komma av båten lite när man ändå har rasten och ligga i sängen och kolla YouTube, vilket jag alltid gör. Men det är så old school för att det är häst och vagn. Och det vet man inte vad man tycker om. Eller alltså det är väl dåligt. Men jag ska ju vara ärlig och säga att det är lite mysigt att sitta här och kolla på alla hästar som springer förbi. Men ja, man känner sig lite ensam. Det var en annan sak när jag jobbade med Dean, för då gjorde vi allt här tillsammans liksom. Explorade, och det är man ska ju vara lyckligt lottad, alltså de här ställena hade jag aldrig fått sett om jag inte hade jobbat på en båt. Men det hade varit nice att se dem med någon. Men jag njuter ändå. Förstå mig, nu kommer vi till det här igen då. Förstå mig rätt. Förstå mig inte fel. Förstå mig rätt. Förstå mig rätt. Jag tycker det här är asnice. Så det var väl update från mig till er. Så nu ska jag dricka min juice här, som jag inte ens vet vad, alltså det är typ mer en smoothie tror jag. Hon slängde nog i banan och hela köret här. Men den var helt okej. Bara jag har något att sippa på så jag inte ser helt ensam ut. Som att den är mitt sällskap. Ja, nu vet jag inte ens vad jag säger längre. Ha det gött, vi hörs snart. God morgon, ny dag. 22 juni har vi idag. Och vi ska precis lämna Spetsas. Var det så vi kom fram till att det heter? Spetsas. Vi ska i alla fall ta oss någonstans där våra gäster kan bada. Om det nu är någon liten cave eller någon strand, det vet jag inte. Ingen aning om vad som händer idag mer än att vi ska lämna nu och de ska bada. Och medan de gör det så ska jag detaljera våra guest iPads. Och det jag gör då är att använda tops, alkohol och en glastrasa. Vad heter det? Och sen ser ni alla liksom märken som är på iPaden. Det ska bort. Men gud, jag kan inte vända den. I de här hålen, dust, fingeravtryck och damm liksom. Så det är väl bara att sätta igång med alla dem helt enkelt. Ja, det är uppdateringen jag har nu. Annars på schemat så så ska jag också ställa våran kabin, detaljera kabinen, alltså mitt rum då som det heter. Ja, häng med. Okej, så the owner... Va? Nu pratar jag engelska. Ägaren av båten har en egen farm. Så han tar med sig liksom mat. Alltså typ en hel gris. Kyckling. Alltså då kommer han liksom hela djur liksom. Egen honung. Så ja, nu fyller jag upp då honung här. Och jag vet inte hur fan ska jag göra det här. Men ja,
Utsikten här är magisk i alla fall. Så ja, just nu så organiserar jag. De är ju bara 2. Vi är ju 4 stewardesser så att det blir organisera och grovstäda liksom kabinerna som de inte använder. Alltså typ drainsen, vad heter det då? Avlopp. Allt sånt där som man inte gör varje dag. Så just nu håller jag på att organisera. Fylla upp. Organisera här. Och inte visa logga där. Och sen ska jag då organisera här. Ja, med den här utsikten då. Helt okej. Arbetsstock. Och sen får vi se om vi åker in till själva centrum. Eller centrum, ja jag vet inte. Och sen har jag break 3 timmar. Vilket är asgött. För att de bara är 2 som sagt så vi har tid att ha längre breaks. Och då kanske vi är inne i stan så att då kan jag gå av båten. Och hitta på något skoj. Nej. För fan vad fail. Ja, så kanske träna lite. Vi får se. Nu ska jag fylla upp den här ordningen då som ni ser. Ja. Nej, vänta. Va? Varför rinner det? Varför rinner det ut? Nej. Som sagt, den här charten är liksom aslugn för att det bara är 2 personer på. Och därför gör vi sån här jobb. Typ som att rensa avlopp. Och jag ska säga, alltså är det någonting som jag inte klarar av? Blött hår. Som inte är mitt. Ni vet när man tar upp ur ett avlopp. Alltså nej, jag kan spy av tanken. Annars känns allt annat ganska lugnt. Alltså skrubba toaletter eller vad fan som helst. Men avlopp och hår. Fy fan. Jag pallar inte. Då är det dags att detail alla dammsugare. Jag har gjort Dyson. Så det gäller ju att vara kreativ när man inte har något att göra. Slår man av en tandborste och städar. Okej hörni, next mission blir att städa kabinen. Eller detaljera kabinen. Och jag har ingen taktik utan jag har slängt allting på sängen. Som ni ser. Förresten vill ni se hur jag bor. Det är svårt att visa när det är så litet. Jag ska också visa såklart när det är städat. Nu ser det ju jävligt ut. Och här är vårt lilla badrum. Alltså glittergolv. Vad är grejen med det? Men ja, så här bor vi. Och här bak i vår dusch då. Bakom. Wow. Så det var inte så mycket mer än det. Men det är mysigt. Alltså jag älskar det. Okej, nu kör vi. Förvandling kommer här. Ignorera det här. Det är inte min kabin. Eller säng, förlåt. Men hur satisfying. Så rent. Alltså jag har försökt hitta en plats där det inte blåser så mycket.
Men det är svårt i Grekland. Det blåser fan överallt. Men vi får testa. Jag tänkte egentligen bara avsluta den här videon. Och vi hade drop-off day igår. Släppte av bossen då, eller ägaren av båten. Och det har varit 2 hektiska veckor. Eller ska jag vara helt ärlig, charterresan hektisk. Men ägarresan, boss trip, den var ju, som ni såg, alltså superlugn egentligen. Vi försökte ju hitta jobb att göra. Men det var typ skönt, för det blev ju våran break. För att nu har vi precis avslutat den här dagen, klockan är 7:30. Och vi har gjort en full turnaround. Vilket är hektiskt på en dag. För att imorgon plockar vi upp nya gäster. Så jag är helt slut och ska gå och lägga mig i sängen och bara chilla ikväll. Men det är värt det. För jag tänkte ju avsluta med att säga hur mycket dricks vi fick från första charten. Men vi har fortfarande inte fått liksom ett slutgiltigt resultat. För att de vill dricksa lika mycket som gästerna som kommer på imorgon dricksar. För att det är hans businesspartner. Så de vill liksom göra det jämnt och dricksa lika mycket. Men ja, så vi får väl se. Jag tror det lutar åt typ 35 000 var. Vilket ja, då är det ju asnice. Då är det ju värt det liksom. Men jag får egentligen återkomma med det i nästa video. Det får väl bli en liten cliffhanger. För att se vad vi fick. Helt enkelt. Vad mer? Nej, men det var nog det, hörni. Jag ska som sagt avsluta den här videon nu. För att den har hållit på i 2 veckor. Och som sagt, det är en ny resa imorgon. Eller en ny trip imorgon. Så att jag tänker väl att då får jag väl börja en ny video. Men hoppas ni har tyckt att det har varit intressant. Det lilla jag har kunnat filma. Och så ses vi nästa. Tack för att ni har kollat. Och glöm inte att prenumerera och kommentera. Så hörs vi snart igen. Ha det gött. Hej.